Vi ska göra. Och så har vi fått en gul dörr där. Travel to the Federation landing site. Ja. Vi är på Federation landing site. Visst är vi? Fett inte. Titta runt nu noga så att ifall vi hittar någonting som vi kan skjuta på. Kanske någonting där uppe där du bollade. Att du glömde scanna något eller någonting. Nej, det är vi tänkte det också. Vi har badat precis. Men det är... Har du testat att missila luckan där ni ska grappla? Säger Pinescones. Jag vet inte vad vi ska med missila riktigt. Det är... Physical stress could probably pull the platform out. Ja, physical stress... Det är ju alltså att man grapplar och drar, tänkte jag. Annars brukar det ju stå liksom explosive smite. Du är högre upp på den då? Om du tittar upp i väggen, följer du sätter grapplemärket där. Om du fortsätter titta uppåt på väggen där, finns det någonting högre upp som liksom kommer lossa den så att den åker ner en bit eller något? Nej. Men kan du inte, var det inte något så här piskmod du gjorde när du piskade fram den? Jo, men det... Men då måste man sikta in på någonting för att kunna göra det. Du kan inte locka på den överhuvudtaget? Nej, det är det som är så konstigt. Det är en liten gubbe till höger om det är nu också, på väggen. Eller ser det bara ut som det är i vissa vinklar? En rumpa här. Det var inte den jag tänkte på. I like it, but it's okay. ska vi bomba någonting som vi inte har bombat? Jag trodde du kom härifrån. Men det, vi kunde gå åt sidan där. Ja, men vi kom härifrån. Bankkorridor. Vad är det där uppe? Vi har varit där, va? Kan man hoppa där på sidan där? Nej. Kanske man kan bolla. Det var smycken. Utsmyckning. Det är osynlig vägg här. Tycker folk är dåliga på att smycka sina väggar när man måste fråga ifall det är en osynlig vägg där eller inte. Ja, den där vill jag scanna bara för att den är röd och fin. Röd blå. Primärt liftsystem online. Accessa elevatorn tillåten. Entra hologrammet för att starta hissen. Tror du bollen funkar? Haha, skitboll. Men alltså, de låste ju upp här av en anledning. Har vi... Kan du missilat den där dörren? Okej, okay, vi kollar kartan. Dit vill vi också. Där behövde vi locka till oss precis, skeppet. Det är bara skeppet har inte uppgraderingen. Uppgraderingen finns... Antagligen här. Någonstans. Ja. Och här finns det en gul dörr. Och den gula dörren kan du bara öppna med eld. Har vi provat att skjuta allt vi har på den, röd, på den gula dörren? Det har vi, va? Ja. Om vi inte har någon hemlig som jag inte minns. Gaholic säger, känns som den gula dörren är viktig. Jag är helt, helt på Gaholics sida. Ja, jag är på den sidan också. Det är bara att vi har inte så jävla mycket. Jag kan kolla här på våran legend. Kolla, den är frågetecken. Okej, men vad har vi i så fall missat då? Det står ju travel to, så vi kanske ska gå till skeppet och välja att resa hit.
Det är jättekonstigt att stå travel to Federation Landing. Ja, fast vi kan ju inte flyga dit. För kolla, kollar man här på galaxkartan och zoomar in, då heter ju den här Federation. Nej, okej, den heter Federation Outpost. Vad är det där i mitten då? Brightfield. Jag tänkte vara lite sneaky och faktiskt kolla lite en walkthrough här i bakgrunden. Så, låtsas som att du inte gör någonting? Eller då? Nej, jag bara meddelar dem att så här. Sen kan du låtsas på ett helt naturligt sätt. Oj, jag tror jag fick en jättebra idé. Ja, jag kom på att vi har glömt att... det här är faktiskt en dörr vi inte har gått i. Det är säkert en sparrum. Jag går dit. Går dit så länge, så läser jag så länge. Ja, nej, den var... Den är kopplad till orange. Bajs. Tycker jag är bajs. Med stort B. Den där dock. Hidden court. Jag kunde se dig. Det var då special power. Yes. It's called ice. Man går ner där. Jag tänkte att vi skulle gå ner hit och sen gå till det här rummet. Som ni märker, så när jag är uttråkad i det här spelet så hoppar jag konstant. Nice. Ge mig lite mer nöjd i själen. Det vi ska göra är exit this small room by destroying the panel covering the left air duct and ride it down. Ja, just det. From the ledge. Du ska kunna ta tag i den där grapple pointen. Jaha, vad konstigt. Mm. Scan the platform to ease... To the east to discover a grapple point. Latch on with your lasso and pull it to extend. Det kanske var en bugg. Om vi går tillbaka så kanske det funkar. Ja, jättejobbigt. För det har jag ju försökt göra hela tiden. Men var man ska stå någonstans? Stod det någonting om man skulle stå? Jag bara antar att man står på det stället. Ja, alltså de tycker att så här, men det här är ju självklart. Vi bara kanske bara ställde oss på jättedumma platser när vi var där. Ja, jag försökte stå nära den liksom. Att jag ska stå långt bort. Och så tycker jag att just det här partiet var lite otydligt när han själv spelade här. Tack Ossi. Vi gillar dig. Du är en person av det rätta virket, så att säga. Vad är det, The Ledge Ledge nu då? Där. Men så fort den blir liksom gul så känns det som att den här den glimmar har sig. Vad händer om du bara försöker vifta nu? Ingenting. Den bara, jag skiter i dig. Fuck you. Men var det inte första steg man skulle höja den här? Jo, det ska du göra. Ja. Har du inte gjort det än? Men, som. Vi har försökt höja den jättelänge. Aha, och vet inte hur vi ska göra. Kan man... Ska du göra någonting med så här vrida, dra i spak-grejs här, eller? Jaha. Guys... You're going to hand! Oh, I have to press the button! Samus. Samus, du är så dålig på det här. We forgot how to hand again. You Samus and you're weird. Det där var faktiskt inte superotydligt. Det var vi som bara var dåliga. Nämen. Sluta handa! Sluta! Ship. I want a ship. Kom! Fan, upp igen då. Jävla skit. Jag har tryckt på print 7 gånger. Varför kommer inget för? Det kommer aldrig skepp. Det kommer så 12 skepp. Ovanpå varandra och allting går sönder. Samma sätt som tryckt på skepp 12 gånger igen. Hur tänkte du nu? Nej, jag tryckte på en gång. Jag lovar. Sen tog det tid. Jag väntade och hade tålamod. Nu ska jag kunna rycka den här grejen i alla fall. Ja.
Var är grejen då? Där. Där. Men du ska ju upp i hissen så du kan stå ovanför. Nej, vi går. Nej, vi ska gå omkring på marken. Okej, men gå och tryck på hissen. Gå och tryck på knappen marken. Igen då. Gå och tryck på knappen då. Kanske ska prova att trycka på knappen men, igen Anton. Vad händer med min hand? Anton. Handen. Gå och ropa på skeppet igen. Så nu kommer du närmare liksom. Kolla, du kan ta tåg nu. Det går det. Mm. Gud, vad bra det där kändes. Kan vi hoppa här kanske? Grönt. Åh, fan, snyggt hon hoppar. Det är så här, Samus, du kan hoppa för kanter. Men var? Grönt här. Så. Jo, vad kul. Här kan man hoppa. Det finns en på andra sidan också. Lebu. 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 Skånsk franska. Sexigt. Alltså skånska är ju... Lebu, kurser jag, väck moi. Frankie, du vet att skånska är... svenska med fransk influens. Va? Skånska, de rullande ären och så vidare, kommer från att det var så här modernt med fransk tal och brytning. Och typ adeln i Danmark, som även då hade Skåne, var väldigt influerade av fransmännen och därför anpassade sitt språk åt det hållet. Preton. Precis som vi har gjort, fast med tyska. Nej, det har vi inte alls. Samson bara säger vi. Det stämmer. Samson bara, jag kan grejer. Samson bara, vi kommer från aporna. Jag bara, jag kommer inte från min jävla apa. Min mamma var människa. Samsons mamma var apa. Fan vad äckligt. Samsons farsa ligger med djur. Visst jävligt till Samson. Ärftligt. Där har vi den. Scanner. Vi hade scannat den förut. Bardor terminal. Vad kul, handen. Och det är swoosh it, där swoosh är den. En sån har jag hemma. Ner. Rörelsen du gjorde i verkligheten var inte ett dugg lik den Samus gjorde. Samus bara, jag har en Wiimote hemma. Jag förstår precis hur man ska göra. Bra. Okej. Nu bollar vi. Nej, det är hål här. Stopp! Det är stopp i dörren. Vad ska du gå ut då? Vad ska vi nu? Luften ska sluta nu! Jag kan inte andas, jag dör! Vad är det mer då? Det är samma som lite... Men panik. Det är ju visst att... Hon har sällskräck. Du kan ju ta gå ut där. Jag försökte ju. Och vi gick det. Du försökte inte ordentligt. Och sen trycker jag höger. Okej. Du står och trycker mot väggen och bara, det går inte. Det är en kant här. Nu kan du ropa på ditt skepp. Nu ropar vi. Nu kan du gå och trycka på knappen. Nu kommer det komma jättemycket skepp. Skeppet! Samma som du har en mobiltelefon. Skeppet! Hallå! Jag vet inte om rulladären finns i danska längre. Landing pad. Oh, då tror du ska ta ner den där grejen. Must först. Be free of obstructions to land. Got afraid and stuff. Got put them down. Put them down again. Remember how to hand, Samus? Hand it. You got a hand. Wrong way. You go wrong way. No. Anton, du kan... Don't ever forget how to hand. Ska de ner igen? Ja, de ska ner så de är inte i vägen så du kan landa skeppet. Skeppet? Nej. Till höger. Anton, det går ju inte. Tryck på knappen till höger. Upp, vi ska uppåt. Oh, nu blir det gul. Och nu kan du landa skeppet. Där, här, på mig. Och nej. Ska du inte gå runt och trycka på skeppsknappen? De är lite såhär, Samus, du kan inte stå där när vi ska landa. Hon bara, hej, vinkar. Här är jag. Hej. Jag sker alls. Det var inte jag som tryckte 12 gånger. Jag bara tryckte en gång. Det var hon har gått, hon som gjorde det. Hon verkar inte kunna någonting. Det var Dark Samus. Hon är jättemörk och gör allt fel. Hon är vänsterhänt. Ta våra jobb. Hon är vänsterhänt. Jag tycker skeppet ser lite ut som en insekt när det bara står så där.
Samma så här, jag gjorde mitt skepp till min avbild. Jag menar i min avbild. Som Gud, du vet Bibeln. Jag är så. Jag är också sån. Som Gud eller som Bibeln? Båda. Jag är väldigt lätt att läsa. Jag menar svår. Det finns många sidor i mig. Väldigt tunt papper. Man kan tolka olika. Jag är mer spännande i början, men mer filosofisk. Varför är frågetecknet kvar? Vad vill de? För du har ju fortfarande inte uppgraderat skeppet. Oh. Det är det knappen du har tryckt 12 miljarder gånger på. Vi ska åka in i skeppet. Nej, nej Anton. Nej, du har gjort det. Vi ska trycka på skeppeknappen. Nu flyger vi, nu åker vi. Okej då. Samtidigt, du förstår ingenting. Du ska inte åka ifrån. Du har försökt kämpa för att få hit skeppet. Och det är skeppet, nu kan vi åka. Det börjar kännas som att det man styr liksom. Men vad är det med mina andra knappar? Jävla dåligt skit. Plasta skit. Jag har en idé för ett spel. Man har en spelkaraktär som är jätteförvirrad och trycker på saker hela tiden. Så man manuellt styra den personen till platser så att den gör rätt. Ungefär som Samus. Men nej, så Peter tänkte okej, men peta här då, Samus, om du ska peta. Man bara kollar hur vi tjocker. Nu fick du vapen nu. Jag fick krokiga armar. Och nu kan vi ta oss tillbaka till det andra stället. Nu får du flyga. Vad konstigt att danskarna tycker det är svårare att förstå skånska än stockholmska. Ja, men det är för att skånska låter inte som danska. Nej, det låter ju... Men så, riktig svenska. För skånska är inte riktig svenska. Vanlig svenska som vi pratar här uppe tror jag är lättare att förstå för en dansk, för att det låter... Man hör varje bokstav väldigt tydligt och de kan de liksom mentalt översätta. Plus att den svenska de hör är ju... den här Stockholms/TV4-svenska. Ja, förutom de som åker över till Malmö då. Ja. Men vem fan gör det? Men varför gör de det då? De är från Köpenhamn. Ja, men det händer jätteofta. När vi bodde i Malmö så var det så här, man går på stan och så kommer det två så här pigga, glada 50-plus damer och är så här, så där låter de inte, men de pratar danska. Och vi sa, åh, titta, danska turister. Spännande. Undrar om de ska köpa här. Inte öl i alla fall. Falafel kanske. Den är nog bättre i Malmö. Ja. Jag tror att alla invandrare som bor i Köpenhamn, de flyr till Sverige. Därför fristad. För de springer i kyrkor och ropar så, fristad, fristad! Men i Jämtland, där var de ju dum i huvuden och jävulst. Och jämtlust. Det är med Samus spelar upp den, trodde du upp den, men någon gång bara, bossar och bara. Nu kommer jag. Jag tänker mig att hon har en som mobilsignal som så sätter igång den, håller mobilen lite bakom och säger så här, och så låter det så här. Och alla de här som håller på att kontakta henne, vet så här, data received, och som så här, hjälper Samus genom här, de bara så här facepalmar på vad håller de på med liksom. Nu vet du, nu händer det grejer, Anton. Nu ska vi skjuta. Det. Ska vi inte skjuta filerna först? Nej. Åh nej, nej, override. Ha, vi är korrupta. Dog vi? Anton. Ja, du skulle ju, måste ju empty. Nej! Look what happened. Oh. Frågan hur mycket, oj, den här animationen har sett förut. De bara, du blev alldeles gnistrig. Åh nej, vi blev... Mack. Vi blev... Oj, och så vitt vi vet sitter hon än där idag. Man dör när man blir svart, helt enkelt. Ja, ni vet, som Nintendo tänker. Det här spelet är faktiskt gjort i Austin, inte i Nintendo. Nintendo är inte en plats jag dör. I mitt hjärta. Nintendo i mitt hjärta. Låt mig förkunna dig. Jag skönt att vi får börja här, det är ju värsta lyxen. Mm. Det är bra när du dör på lämpliga ställen. Det var den här korruptionen, va? Det är inte nytting. Man ska ta om. Tack. Och autism. Sluta då.
Att det så inte blir korruptad. Autism finns inte i aspartam. Nej, men du får det. Om du vaccinerar dig mot aspartam, då får du autism. Och då blir man en artist, jag fattar inte. Ja. Jag kan måla former och färger. En artist. Jättebra! Men varför är den från Skåne? Alla! De ska dö. Jag har helt missat vad ni pratar om nu. Artister. Det är för många lager här av konstigheter. Nu spräck. Skeppet spränger. Kommer kuken att skjuta? Nej, för fan, du kommer ju gaja! Nej, nej, nej! Dålig idé! Au, vad du skriker. Dålig idé! Peps passion. Kom och säg. Förbifart, jag bara sprang förbi. Dålig idé! Dålig idé! Vem fan är dålig idé? Jag scannar dem bara. Ja. Det där. De är som en liten så här, lite team. Det är överfallspirater, de heter så. Assault Pirates. Men det är som att de har så här, alla är så här, men det är jag, Dennis och Kolan som kör. Vi kör, brukar köra tillsammans för det är så kul. Tjena Kolan! Jag såg en jättefin tecknad bild av ett saltkar som stod och hotade ett pepparkar med en kniv. Och så var under texten Assault with a deadly weapon. Det var fint. Skulle inte du ha igen den där stora klumpen? Men varför? Alltså, om man inte jag behöver. Fick gå igenom dörren utan det. Ja. Det är som så här, jag får börja högskolan utan att ta den här kursen. Då är inte mamma bara, jag måste. Om inte den kursen är viktig. Du är uppenbarligen inte kvinna. Va? Du känner inte att du behöver vara duktig, helt enkelt. Nej, jag känner att jag har ett inre värde ändå. Fan, men behöver vara duktig. Akta, nu kommer du kommer dö snart. Så jävla känsligt. Ja, du kommer dö snart. Anton, fason för helvete. Jag kan försöka. Åh, här är det. Jag tror att Samus gått och blivit förvirrad igen. Vad gör vi? Vi går framåt. Okej, bra. Här, bra. Nu är vi på ny mark, vet du. Det är alltid trevligt när man hittar nya ställen. Så här, inte Stockholm. Oh. Kan det vara en bossfight på gång? Han bara, we are both ventriloquist. And we practice every day. I'm wearing a basket and carrying a paper roll. Länge sedan jag såg den. Det är nog en av de filmer jag sett mest gånger. För jag visar den liksom för varje kompis som kommer över. Bara, den här filmen. Och så ser man hela varje gång. Man tänker att man bara ska visa ett skämt, men så blir det inte det. För den är ju bara sånt hela tiden. Oh. Och det är boss. Han har som en eget lasersvärd, han har ett lasersvärd! Oh, det är sådär som jag vill vara! Ja! Det är din framtidsbild. Ja. I framtiden så kommer Anton göra det här. Och vi har ingen energi. Så han bara, jag måste bli sjukskriven. Korak bäst! Oj, förlåt. Tungan och munnen är känsliga. Magen är ibland känslig från marken. Jag tror du ska rulla ner till en boll och spränga under honom. Aj, nej. Pirat husar! Husar! Rider på den elaka Korrak. Han kastar sköldlansar runt sig i kombatant-situationer. Jag tror att du ska... Nu skjuter vi de här och får lite mat. Jag tror att du ska bli boll och bomba under magen på honom. Varför sjunger vi en sång om dig? Det är ingen som vet. Ingen som vet! För när jag försöker prata så ignorerar ni mig. Samson säger saker och vi lyssnar inte på honom. Vi sjunger bara sången. Har inte ens ord kvar bara. Allt som är viktigt är att jag sjunger. Det är roligt att sjunga, inte alls. Jag sjunger sånger och jag rappar som en svensk. Åh nej! Vit 90-tals rap. Rappar som en svensk, det ska vara svenska. Ja, det får man tänka på den hemskaste rappen jag någonsin gjort. Korven. Ja, på mackan. Ja. Korven på mackan. Nej, det är så här, jag vill ha korv. Jag vill ha korv på mackan, jag säger korv. Den sortens svensk rap. K-O-R-F.
Oj, det blev korv. han tar ju skada nu och skjuter honom där uppe. Det låter lite som ett efternamn, korv. Korvlund. Jag är adel, men jag tänker inte... Oj, han lossnade. Han du ju. Han du! Du måste ju vara rund. Anton, han är... Ja. Han är känslig i munnen och han är känslig på tungan. Det går inte att komma in under. Känslig i munnen och på tungan. Oj, oj, oj. You shake to break free. Shake to break free from this cold rock. Nu sprängs vi. Korak. Han har full. Jag hängde inte med. Han har inte tagit någon skada alls. Nej, det måste inte vara bollen. Man ska göra något annat. Ska skjuta honom på magen. Det händer inte. Skjuter honom i huvudet då. På magen. Den där skjuter han ut i bågen. Fes han ut en missil precis. Oh, yeah. Man ska gå in bakom, han är gul. Ja, det kanske så. Jag tror bara på peppra. Peppra, inte salta. Ja, men munnen och tungan pratar du med. Så nu kan du göra något. Hoppa runt. Och där, här ska det vara. Man ska säkert... Eller så ska du skjuta där. Åh, här ska man vara. Jag ska bara utropa så här när jag går och lägger vid sängen. Åh, här ska man vara. Som plan. Ja. Inte vara bestialigt. Han är efter från sin pappa. Det finns tid och plats för allt, men inte bestialigt. Alltså på söndagar går det ju bra. Jesu Kristi namn. Jesu Kristi namn. Tar vi. Låt oss inte göra det här till en sång. Ja, men det är skitbra. Vad hände? Han ligger ner. Nej, han. Skjut han. Skjut han. Stjärten. Ta ner stjärten. Nej. Samus var så snabbare. Skjut på tungan. Shake to break free. Inga potensproblem idag, sånt. Det är okej. Varför är allting sexuellt? Varför inte? Så boll, och så spräng. Och så in, och så haka. Haka för fan. Du, Samus. Nej. Jag tror att du kanske kan rycka ner stjärten så fort han blir gul. Nej, jag tryckte det förut. Okej, okay. Måste spränga så han lägger sig ner. Och nu! Ryckan i röven! Ja! Hej då! Vad hände? Hallå! Nu, skjut magen! Åh, magen! Åh, Och vad mycket han blir skadad! Då hinner vi ingenting! Det här är det mest komplicerade förspelet i världen. Ja, verkligen. Åh, Rami, titta! Åh, vad bra! Åh, vad bra! Under magen! Jättebra! Och dra mig, grappla! Grappla! Ja, men nu, det finns tors! Det finns det här tillbehör, har du inte varit på Gotland? Vad pratar du om? Jag menar brio. Gotland brio. Blandar du? Gotland brio. Det är samma sak. Jag var på Brio Game Conference någon gång. Det var jättebra spel. Jag menar Gotland. Och nu grapplar vi, men fan! Och sen res dig! Vinkel, jag har dålig vinkel! Men grappla! Jo, jag var sån! Nej! Try. Jag kan verkligen se så här. Okej, älskling, jag vill prova något nytt idag. Älskling, det är lite komplicerat. Älskling, kan vi ha gjort ett schema här? Skjut mig på tungan. Kliv, spräng mig på magen. Ryck mig i röven. Och sen slår mig hårt som fan i magen. Åh, där, nu! En gång till. Det känns det bra. Jag vet att det är komplicerat, men det är så jag vill ha det. Det är helt normalt. Jag frågar KP. Du är 60, vad frågar KP? För bullen svarar inte längre. Nej, fan! Jag tror att KP finns, men nej. Ja, det finns kvar. Jag vet inte, det finns en artikel i mig. Det finns en artikel i mig om KP. Nej, men det finns en artikel om mig. Om mig i ett gammalt, med sånt dubbeluppslag. Framför en dator. Jenny. Kolla in tantan, står. Hon är tjej och hon kan datorer.
Så jävla töntigt. Har du glasögon också eller? Nej, det har jag inte. Nej, men du är 40 oskuld, fattar jag väl. Ja. Det är så de låter. Nej men fan, nu har jag tappat gnistan. Vi har ju typ inget liv kvar. Nej. Anton, du har två energi kvar. Här, kommer där tar vi. Satt den. Så att jag lyckades skjuta den i munnen.